Det bästa med att jobba på modeveckorna är såklart först och främst att man får möjligheten att resa till coola storstäder som New York, London, Paris och Milano. Men man får också möjligheten att träffa väldigt inspirerande modeprofiler från olika delar av världen. Man får gå bakom kulisserna och se hur saker och ting verkligen går till. Man får massor med bra stylingtips. Man får hjälp med att fixa hår och naglar. Och såklart är det ju lite extra glammigt när man får gå på någon cool modefest med världsstjärnor som Gwyneth Paltrow, Olivia Palermo, Jared Butler och Blake Lively. Jo, det är klart. Det är en massa hårt arbete också. Men när man älskar vad man gör så blir det ändå ganska lätt. Jobba hårt, jobba mycket, jobba sent. Se till att skaffa sig bra nätverk. Naturligtvis en utbildning är ju självklart initialt. Det är ju en utbildning på det område du vill vara på. Om du vill bli designer eller jobba med PR eller vad du nu vill göra. Men framgångsfaktorn är hårt arbete. Man jobbar med framtagandet av arenorna och prata med varumärken vad de är intresserade av att göra för saker och ting. Försöka hjälpa dem att hitta lösningar. Och sen så under de här 3 dagarna så är det ju att sköta allting så allting liksom funkar. Och under själva visningarna då så QA-modeller och prata med teknik och så att ljuset kommer på rätt tid och musiken och alla de där sakerna. Så det är egentligen att få 3 dagar att klaffa så bra som möjligt. Well, I think the fact that DKNY can go from artist to artist, you know, it has a life longer than me, which is wonderful. I really like to, you know, pick on things, classic things, and then try to push them forward and give it like a futuristic view on things. So I think that's what kind of excites me and kind of defines the way I work, I presume, I don't know. Man ska hitta en stil som man tycker om, för det handlar ju om att man ska vara personlig, man ska göra det bästa av sitt eget utseende och sen vill man ha lite av den senaste trenden. Men om du bara går omkring den senaste trenden så förlorar du din identitet. För att kosmetik och kläder och så, det handlar ju jättemycket på att visa vem vi är. Och de man möter ska få en blick om hur man känner sig och vilket humör man är på och så. Så att det är viktigt att man har sin personliga stil. Just den här torkan av outfits betyder på att jag inte har några bra tips. Jag orkar inte när det är så här kallt att försöka hålla eller vara snygga. Utan jag kör mina ballerkängor och bara någon stor jacka under den här tiden. Det får räcka. Jag tycker det är ganska snyggt att bryta av det lite uppklädda med lite mer rockigt, vilket är genomgående i min stil eller så. Så jag tycker det är snyggt att kanske ha kostymbyxa och skjorta med en tuffare skinnjacka och sådana grejer liksom, så att man matchar lite uppklätt och lite coolare.